tror nu för dagen. Så vi går ner och kikar på rådjuret. Välkomna till ett nytt avsnitt av Jaktsugen. Det är fredag kväll, jobbat hela dagen, jag och Edvin. På väg upp till Sörmland för lite drevjakt. Rätt mycket skyttar, mycket hundar, små såter, täta pass, så säkerheten är väldigt viktig. Och så, vi ska vara uppe två dagar och jaga hos en polare. Jag går min vaktelhund, Buster, ska gå med han som hundförare. Edvin ska följa med, försöka få något lite roligt på film. Och se om vi kan knåpa ihop för någonting. Good. Det är bra? Ja. Jag vet inte fan. Vi kan samla strupen kan vi ha. Vi går upp. Max. Ja, men en råbock ligger på badkaret. Ja, tack. Jag har lite snett fram i fronten.
just det. Ja, jag är okej då. Fin i alla fall. Och det är just första såten man inte får skjuta hästskovet. Det var jag är ju tantrik då, men den där kunde vara medalj. Kommer man få småla med? Jag sköt en bock, en pinnabock, det är skitkul. Sen kommer den. Satan. Vi har ju sett passgrannen har haft, jag vet att de har ett rådjur först, en bock plus en spett som man bommade. Sen kom den bocken som man då säger att han var så snäll och släppte till mig. Jag är jättetacksam. Men sen kom det ju jättefin helskovel. Men tyvärr får vi inte skjuta den första såten. Men hoppas på nästa. Det gick ju bra detta. Första bocken i Sörma, förlåt. Jag vet inte vad vi är. Stort grann. Det här kan vara värt att filma, man tror att det kan bli kul. Så, ta en hoja. Får se. Åh, hela ryggen. Nej, hela ryggen med. Du, den där sommaren. Om 10 sekunder. Ja, men på passet här nu. Få med från början här. Vi tog på kunden med planteringen runt omkring. Så hoppas man ska komma upp här och kika innan man sticker iväg.
ligger en bok bara. Och sen skjutits på denna och en bom på en då också. Så det var kul. Nu ska vi byta. Får vi se vad som sker sen. Han har ju fan med nosen med. Ja. Han har ju... Ja, jag säger det. Det är smalt. Vänta. Aj, men grisen ligger. Åh, då. Jag vet inte. Fan, vad bra. Bussen gick in i vassen här. Gick in, sprängde loss den. Låg lite för nära. Vi har en passare här ute i vassen. Han gick... Ja, bussen låg bara 10 cm bakom grisen. Så det gick inte att skjuta. Och sådana passkyttar är vi tacksamma för. Riktigt bra. Fan vad roligt. Helvete vad skoj. Fortsätter vi. Kan vara fler grisar inne. Är Buster framme vid grisen där Adam eller? Ut den eller vad? Tänk att nöpa till första. Han bara, oj, hoppsa, han var vaktel i botten. Inte fler nassar inne. Att det är låg isen, har du tagit isen? Att du den stora, tog den största tog den. Den största tog han. Jag tog den största. Och vi kopplar Buster nu. Så 3 avslutad. Vi hade ju som sagt, som vi sa innan där, att vi hade en påskjuten brungris. Från grannlaget som hade gått in i vassen och troligtvis stannat där. Så det var enda info vi hade fått. Och de hade snittat en väg in i vassen, men vi hittade tyvärr ingen snitt. Men... Vi gjorde försök och släppte in Buster i vassen och ut ur vassen sprängde han loss en 100 kilo sugga. Och det ser man hur fel det kan bli. Det var inte det skillnad på storlek på grisarna. I detta fall gick det bra, men istället för att bara klampa in så när man tror att det är en liten brungris så kan man istället få rejäla skador utan 100 kilo sugga. Ja, för nu var det ju så med att det var ju den här grisen, för det satt en skottskada här i buken på den. Långt ner i buken hade det andra skottet satt. Så hon var väldigt trygg inne i vassen. Grattis! Det var därför inte han kunde skjuta. Han fick skena finkarna. Vi måste ta solen bakom. Han var rejäl. Ska jag ta bussen med här? Ja, allting. Det är skitbra.
framme på sista passet för dagen, sista såten. Fått ett pass ut på ett hygge. Får hoppas att hjortarna kommer ut hit alla gånger. Och att de inte går in i planteringen som förra såten. Maxa ute på hygget. Det gick jävligt fort. Jag skymtade dem bara och kunde inte skjuta för hunden och förnära sig. Men Gustav och Oliver kan vara med. Han gick in där. Hunden släppte tror jag. Hörde på radion precis att de, det var bom på den grisen. Och det sista ljuset nu så är det snart slut på den här såten. Riktigt toppen då. Mycket vilt, mycket action. Hoppas på lika bra imorgon. Over and out. Ja, nu har jag brutit sista såten för dagen. Nu ska jag gå fram till mitt rådjur. Riktigt spännande då. Så se hur det ser ut. Tack! Det går lite högt men... Det är bra nog. Ja. Härligt. Slut för dagen. Nu får vi börja dra. Du sa också då. Vill du också dra? De är åskådare. Var det två som hängde inne också? Ja, två som hängde inne. Där ser man, det har till och med gått igenom. Ja. Det är skottskadan då från grannjägarna har varit på kladda. Ja. Men det är ju inget som hänger ut. Alltså, det kan ju bli att det här hade klarat sig. Ja. Det blir man. Vad blir det sålt imorgon då? Slipper man få solen i ögonen. Smart. Ja. Vi såg ett gäng hjorta igår på 30 stycken. Det är de vi ska försöka på. Så förmodligen kollar väl, kommer väl alla på samma gång. Oh, boy.
bara med en kronkall ligger. Adam, grattis, grattis. Fan, fick ett stopp. Förbannat roligt. Så jävla puls alltså. Ja, det, men det tog klockrent. Det var bra du sköt, för jag satt ju framför dig om ja, du hade svingat med. Ja, jag tänkte. Jag tänkte snart ja, svinga in i kameran. Ja, men grymt. Ha. Det är en kalv, va? Ja, det är det. Nej, när vi ska åka an. Fan vad gött att det var att filma. Alltså jag har haft vansinnigt bra jävla tur alltså när jag har varit här uppe och filmat nu. Igår så satt jag första pass med Adam. Sköt en bock och vi såg jättefisk överlort. Andra såten så satt jag med Max uppe på ett berg och vi hade dov på oss och rådjur på oss och de sprang runt åtter runt oss. Jättespännande och jättebra på film. Och tredje såten så gick jag med Milton. Och då var det också mycket action. Vi gick i vass och sånt där och stötte upp en vildsvin som du fick skjuta sen. Oh. Så det var ju också förbannat lyckat. Och så nu då, första, vi skulle egentligen köra en egen såt. Vi skulle egentligen göra egen såt idag vid grabbarna, men så ringde de och frågade om vi ville ställa upp och passa då, för att det hade gått in mycket kronor upp i en utav öarna. Så och så kommer den rätt i knät på oss idag med och jag sitter här och filmar med Adam. Egentligen skulle vi inte vara med och jaga, utan det var ju mer när vi vaknade så var det ju kompis pappa bara, vi behöver fyra passkyttar, vi bara ryckte upp handen direkt. Vi satt vid stenen. Såg du när han kom eller? Ja, jag var på väg efter mig. Ja. Fan vad de är vackra. Alltså hur tur har det? Ja, jävlar vad cool. Ja, du vet. Grattis. Tack. Då kom vi därifrån nu. Ja. Så bara första han såg han bara, det är dov. Jag har ingen hörsnäcka. Jag har ju sagt att det var en dov med hela tiden. Så bara kollade jag siktet, bara zoomade upp. Åh, det är en stor krona. Så bara, dov gick först upp. De måste stå. Jag stannade där nu. Jag såg hur länge som helst. Sen kom de här tripparna så här ut. Så försökte jag vissla, men jag fick inte fram någonting. Så bara öka takten. Så duff, han bara sprang rätt nu. Ja, grattis till dig med. Ja, det var coolt. Smålänningen levererar som halvdjupare. Det är tre vilt nu på två dagar. Tänk om man skjuter, det blir ju en sörmländsk special, eller? Ett rådjur. Tänk om du dammar igen då. Ett rådjur, en gris, en kron, en dov. Sen skulle han skjuta en räv också. Tänk om han dammar på en dov nu på kullen. Och bomba. Fan bomba jag.
Nilsson, de går ner mot bilen här, de är precis vid vägkanten. Så om du väver bilen där nere så närheten så kan du gå ut och kolla. De borde vara där någonstans nu. Fan, bommar jag. Sköt framför. Det är typiskt. Ja, sköt framför då. Sammanfattningen är att jag vill åka hem nu. Det är en sån jävla generalbom. 20 meter, trippandes. Ja. Kom nu. Ja, det går jag. Jag ser fan ingenting för solen alltså. Kan komma runt? Ja. Nej, jag ser fan knappt ut där. Där kommer de. De springer över fälten ute till höger så de är ute och såtan. Man ser knappt dem alltså. Det är jättelångt. Jag ser knappt, det är så mycket ovanpunkar. Det är så jävla mycket. Jag hade två dovspetsar som gick runt oss, vet du, ute på åken där nästan runt. Där kullen gick upp i granet framför solen. Sista sorten är bruten och slut för helgen. Så nu ska vi dra upp den sista hjorten och sen åka hem. Du har haft en riktig toppenhelg. Ja, bruten om idag. Ja, börjar man bra. Men sen bor man kall. Nu skitsamma.